En övning i speciell relativitetsteori. Där följer på videon som var introduktion till relativitetsteori, som man ibland säger. Här är en linjal som har längden L när den står stilla. Den rör sig i x-led med en hastighet till exempel 80% av ljushastigheten. Och frågan är, vad blir längden som vi mäter i vårt system när vi står stilla? Och då sa vi i förra videon då att delta x-streck är roten ur det här gånger delta x. Lite kortare skrivet så är längden i koordinatsystemet o-streck, observatör o-streck, är 1 genom gamma gånger längden i observatör för observatör o. Där gamma är den här gammafaktorn, 1 genom roten ur 1 minus hastigheten i kvadrat genom ljushastigheten i kvadrat. Så vad blir det här man stoppar in tal för 80% av ljushastigheten, 4 femtedel c? Ja, det ser ut så här. Och man väljer ofta 4 femtedelar för att det blir snygga siffror här när man gör algebraiskt. Så blir det 5 tredjedels gamma. Gamma är alltid större eller lika med 1. Så längden här blir alltid mindre än lika med den ursprungliga längden L. Nu ska vi börja nosa lite grann på rumstidsdiagram. Så det här är ett XT-diagram från mekaniken. Där X brukar vi göra på den här axeln. T brukar vi göra på den här axeln. Så rörelsen i mekanik kunde ha varit inte likformig, men här så har vi precis konstant hastighet. Och lutningen på en kurva, alltså en rät linje i XT-planet, ger hastigheten. Mer konkret ska man säga att en linje som har låg lutning är långsam. Och en linje som har stor lutning är snabbt. Lutningen ges av hastigheten. Och vi ser att enheterna stämmer. Lutningen ges av en bråk mellan tillryggaläggd sträcka över tid har gått. Och det blir alltså enheterna meter per sekund som är en hastighet. Medan om vi skulle ta och byta dem, så vi byter x och t. Vi sätter x horisontellt och t vertikalt. Då byter långsamt och snabbt. Det vill säga en som har stor lutning nu är någon som går långsamt och en som har låg lutning är någon som går snabbt. Därför att lutningen, vi byter axlarna så att lutningen blir nu 1 genom v i det här systemet. Det blir sekunder per meter. Så därför så ser man här ganska tydligt att långsamt betyder stor lutning. Den där. Och nu ska vi jobba vidare med det lite grann. Så här är en lite större bild av samma sak. X och t. Vi har t vertikalt nu. Vi har meter där, vi har sekunder där. Och här är en partikel som rör sig med konstant hastighet utefter x-riktningen. Det är ju tid här, så kommer att den rör sig inte uppåt i någon backe utan den rör sig utefter den här axeln. Och vi har ritat in tiden här. Nu provar vi att vad händer om det skulle gå väldigt fort? Då hinner man tillryggalägga väldigt många meter på väldigt kort tid. Så det blir trassligt att hålla på att rita så här platta kurvor, så här platta linjer. Så det man kan göra då är att tänka sig att skala om x-axeln. Så man tar ett jättestort avstånd här. Och då hinner den förstås inte det här avståndet på en sekund. Men om det går väldigt fort kanske på ett antal sekunder skulle hinna ett sånt här avstånd. Men där känner du nog igen som 300 000 kilometer är att hur mycket ljuset rör sig på en sekund. Så nu hittar jag en foton här. Ljuset på en sekund så kommer den precis den här sträckan. Eller precis och precis. Det är ju med en värdesiffra så ser det ut så här. Så nu ska jag kunna dela allting för att slippa hålla på med 3 gånger 10 på 8 här. Så ska jag kunna dela allting med 3 gånger 10 på 8. Det vill säga skala om bägge axlarna med den här faktorn. Förut så hade jag en stor längd här. Men nu så har jag en meter här. Då får jag ställa en kort tid här. Så det betyder bara att på den här korta tiden så kommer ljuset en meter. I amerikanska enheter brukar man säga att ljuset rör sig en fot per nanosekund. Och det är ungefär det man ser här. Nu ska vi kunna vara lite trixiga och säga vi gångrar nu y-axeln med eller t-axeln ska man säga, med c. Det här är c. Så gånger vi det som stod här nere, förut så var det den här korta tiden här. Då får vi den här korta tiden gånger c är en meter. Och det här är ganska snyggt att vi har samma, nu har vi samma skala på bägge axlarna. Och då är det väldigt lätt att tolka det här att på den här korta tiden, som var den här korta tiden här, så rör sig ljuset en meter. Så om vi då mäter tid i hur långt ljuset rör sig, så kommer den här att vara precis 45 grader här. Vilket är det vi hade.
Så när vi väl har gått igenom den här långa diskussionen kan vi nu glömma allt vi har sagt och bara rita meter på bägge axlarna. Skriva CT här och rita den här 45 grader, för det är precis så långt som ljuset kommer på den här korta tiden. Så nu går vi till linjalen. Så vi tar linjalen här, den har längden L. Hur ska vi rita en linje som visar den här punkten A i rumtiden? Vi brukar kalla en händelse. Så den här händelsen A, för en punkt är ju bara en punkt utifrån x-axeln, den har också en tid om man har tidsaxel med. Så den far hit i rumtiden då, så att säga. Det vill säga, den rör sig egentligen bara åt höger, men vi ritar den att den har kommit upp hit när den har gått en viss tid. Då kan vi säga att dess världslinje, brukar man säga, det är den här axeln. Det vill säga, den här punkten A, eftersom den rör sig med en hastighet, så har den här lutningen. Och lutningen är inte 45 grader, som vi hade nyss, utan för den rör sig inte med ljushastighet, men någon hastighet, mindre ljushastighet. Och lutningen på den här linjen är då 1 genom V genom C i det här typen av koordinatsystem. Förut var det 1 genom V när vi hade flippat axlarna i mekanik. Men nu har vi delat, gjort den här omskalningen här, så nu får vi den här lutningen på bägge de här linjerna. Både bak och fram på linjalen rör sig parallellt förstås i rumtiden. Det intressanta nu är, då kan vi tänka oss att det här är axeln för CT-streck. Det vill säga tiden för observatören som rör sig med linjalen, eller för linjalen själv så att säga. Den går alltså, den axeln ser ut så här. Så vi ska mäta tid relativt den här axeln. Och frågan är, var hamnar då x-axeln? Och då ritar man först ut en ljuslinje, 45 grader. Och sen ritar man samma vinkel här som här. Och det här är x-axeln. Varför man ska göra så, det förklarar Schutz. Men låt oss bara säga att det är så vi gör. Så nu har vi en t-axel, x-axel. Och nu ska vi säga, vid en viss tid t- lika med 0, då är vi ute efter x-axeln. Så var är linjalen i det koordinatsystemet? Jo, den är här från till hit. Där den här har lutningen då, inversa lutningen jämfört med den här. Så den här linjen, x-streck, den säger ju, precis som x säger, vad är längden vid en viss tid t? Så säger x-streck, vad är längden vid en viss tid t-streck? Trots att de här inte är vinkelrätta mot varandra när man ritar så här. I systemet o-streck, som är linjalens system, så är längden l-streck. Och då får vi att l är ju kortare än l-streck. Så gamma är större än 1. Det vill säga l är 1 genom gamma l-streck. Det här är längdkontraktion. Men vad skulle det hända om vi istället låter linjalen vara stilla och vi rör oss åt andra hållet? Då kommer vår världslinje i linjalens system kommer att säga att vi är på väg hitåt. Då blir det samma typ av vinkel som vi hade förut, men nu blir det åt det hållet för att vi rör oss med minus v åt det här hållet jämfört med linjalen. Och vad är då axeln som visar vad x-streck är? Jo, den är återigen samma vinkel härifrån till dit som därifrån till x-streck-axeln hamnar nere. Och vi får återigen att den här längden nu blir l-streck. Och l-streck blir 1 genom gamma l. Det blir kortare i vårt system. Och det här ska vi försöka förstå lite grann om vi läser mer Schutz. Men bara för att säga att det här, det är inte en motsägelse att ha dels ekvationen vi hade nyss här, l 1 genom gamma l-streck, och dels ha l-streck lika med 1 genom gamma l, därför att vi har bytt plats på vem som är o och vem som är o-streck. Det vill säga, symbolerna omkastade bara för att vi bytt det här, så hittar du en skillnad mellan kompendiet eller Schutz och Physics Handbook, så kan det vara att du har bytt vem som är vem. Och det är den här bilden som motsvarar den här räkningen som vi gjorde i förra videon. När vi räknar ut att L-streck 1 genom gamma L, som jag började med den här videon med, så var det den här bilden vi implicit använde.